nere på Söder som misshandlade de 14-åriga tjejer. De tryckte upp antirasister, grep antirasister, slog ungdomar med batong och så vidare och så vidare. Det var totalt skandalöst agerande. Sen så såg jag henne ligga där nere liksom, helt bara blodig, ram blod från ögat så här. Och så vi gick iväg med henne sen, men liksom det var då precis när liksom det var så här, när de hade trängt ihop oss. Man krigar, slåss och ärgar, dödar och förstör i en värld där man kan se vänskap och kärlek så stark. Ofta jag drömmer att du min värld ska bli en lekplats där alla är barn, där alla är snälla, där ondskan inte finns. Hallå? Hej Tove. Det är jag. Just det, för jag hade ut den då innan demonstrationen. Sen så krypte de omkring på min hals och så. Så trodde de på vårdcentralen att det också var skador som polisen hade orsakat. Men det ser jag att det var min tama råtta. Så jag fortsätter drömma att du min värld ska bli den lekplats där alla är barn, där alla är snälla, där ondskan inte finns, där alla är fria som barn. Sen när hon skulle iväg till sjukhuset så putte de tillbaka henne inbland liksom folk, eller inbland oss, så hon fick inte åka först liksom. Jag mådde illa efter ont i huvudet både igår och hela dagen idag. Och jag polisanmält och så. Fast det känns lite konstigt att komma till polisen och polisanmäla att man blir misshandlad av en polis. Tårar, mina ögna tårar, tårar för det sårar. Det sårar mig svårt, så svårt att jag går så liten och hjälplös och tärd, för snart är du inte längre min. Där ljusen kan sprängas. Va? Ja, det är ju sådana där värmeljus. Vadå? Nej, men de kan det. Det är ett skivbolag som har hand om Torström. Ja, det stämmer. Ja, jag försöker få tag i honom för att kunna göra en intervju. Det kan jag försöka med. Glöm det. Nu ska jag pussas med min äkta stora kärlek här. Vi ska som inte har någonting att förlora ska göra revolt. Var han då investera? Han har bara sig själv att investera. Vi började med att vi var 8 stycken. Och sen har vi blivit fler med tiden. Då. Vissa har ju dött och sådär. Men där ska man flytta till Valhall. Vi umgicks varje dag. Alltså. Träffades på Fridhemsplan, Sägerstorg. Satt och drack öl. 14, 16. Det här är Lunde. Åh, det här är så pinsamt. Han är Sex Pistols. Det är pinsamt. Ja, ta sista. Börja småskära sig armarna och sen vart det mer. Vad är småskära? Jag var så avstängd från alla känslor. Det var fortfarande svårt med känslor liksom. Jag heter Ludde och jag tillverkades i fabriken i Punkilandia någon gång 90. Innan dess är allting svart. Thank you.
alla andra människor är idioter. Och det är väldigt irriterande att få... Det är min teori och jag får den bekräftad hela tiden. Och det är ganska tråkigt. Jag har absolut inga planer för framtiden, för jag är inte övertygad om att det kommer bli någon. Jag tror att inom varje liten töntig nypunkare så finns det en äkta och hård och sann punkare som kämpar för att komma ut. Jag har alltid avskytt mina med tonåringar och med barn och med människor i största allmänhet. Jag tycker de är fåniga och ytliga och korkade, obildade, följa med strömmen idioter. Jag kan gå. Ja, du kan gå. Men du kan inte stå. Nej. Nej. Jag vet inte. Jag märker det. Men du skitkung. Ja. Vad fan händer i mitt huvud? Du ramlade in i en högtalare. Nej, det här var inte mycket. Det var ju bara... Krossa skallen. Nej, det är inte. Men det blöder alltid mycket i skalpen. Batterierna är slut. Ja, men nu, vet du vad? Vi tar dig mellan oss till stationen. Den egenskapen att behöver du den så gör du bara attributen till dina. Punken har mer än 20 år på nacken. Den bara fortsätter att finnas. En gång en pojke som var så trött hela tiden för han växte så mycket på längden. Han ville bara sova och när han sov så drömde han. Trallpunk, råpunk, kängpunk, 77-punk, 81-punk, nypunk, ojpunk eller glampunk. Liksom jätteparty i rummet bredvid och så stod vi liksom och så kom det in lite folk och vinglade i studion då och då och så stod vi liksom och spelade samtidigt och sen så försökte vi ta oss igenom låten. Hej, det är Martin. Okej. Okay. Ah, så han tycker inte om att bli intervjuad. Ah, ja. Men det är inte hela världen.